inspirationsseminarium kallar vi det för. Och temat är alltså ta steget in i kulturvärlden som ung. Är du rädd för att misslyckas? Alltid. Hur yttrar det sig? Kan det... Ja, men det vill vi väl alla. Man gör saker, man bara hoppas liksom, gode Gud, hoppas det går hem. Eller att man liksom... det är ju någon skön, det är väl en blandning mellan en skräck att liksom göra bort sig och vilja berätta. Och liksom däremellan så balanserar man och att man är otroligt noggrant förberedd. Och måste filma om det här, det blev inte bra. Än fast man kanske tycker på plats, kanske man känner, jo, nej. Men det har man ju, alltså men man måste vara envis och jättenoggrann. Och då blir det också roligt. När man är så där otroligt noggrann och jobbar jättehårt. För man är ju alltid ett kollektiv. Det är det där tycker jag. Det är det som är roligt, att man är ett kollektiv. Man gör ju det här ihop. Ingen gör någonsin någonting ensam. Utan det ska man inte inbilla sig. Det är liksom ett bra team hjälper mig enormt som skådespelare. Det är samma på teatern, att det som ska ske framför kameran eller på scenen, liksom att alla jobbar till den punkten. Mm. Och det är ju liksom glädjen i hela jobbet, att vi ständigt håller på att vilja berätta olika historier som är livsavgörande på något sätt. För de som gör dem och skapar dem så blir det ju det. Att man lägger ju inte ner så mycket energi på någonting som man inte känner att man behöver. Man säger, jag behöver berätta den här historien. Jag måste berätta den här historien. Och det blir ju, smittar ju liksom till alla. Och vad som regissör är då en bra arbetsledare i det här, det är ju liksom otroligt viktigt. Skådespelare, det är ju den mest blottade yrken som finns. Hur orkar man ta motgångar? Hur hanterar du det? Det bästa är att ha ett dåligt minne. Okej. Och skita ut och gå vidare. För det är ju det där. Det är ju liksom ett yrke. Vi pågår ju hela tiden om man är på en teater. Och sen är det nästa pjäs, nästa film. Att man går ju framåt. Jag kan ju göra ett nytt jobb imorgon. Och då jobbar jag med en helt ny ung regissör. Någon annan skådespelare som är 80. Någon som är 18. Och vi står där. Vi har aldrig gjort det vi ska göra förut. Det här har vi aldrig gjort. Den här historien har vi aldrig berättat. Och på vilket sätt ska vi göra det? Så det är ju ett ständigt utforskande som gör att jobbet är kul. Varför ska man ha ett konstnärligt jobb? Det är ju osäkert. Arbetslöshet, låga framtidsutsikter. Är det värt det? Man ska inte ha ett konstnärligt jobb om man inte måste. Men vad betyder det? Det betyder att måste man så måste man, och då skiter man i hur det går. Det är ju alla här, det är ju det vi gör. Liksom man äter, knullar, sover och så är det konst. Och liksom utan det går det inte att leva. Alltså så viktig är kulturen. Alltså den är... Jag tänkte att vi satt där i morse. Okej, om vi gör så här då. Vi strejkar en vecka. Det går ingenting på bio. Och ingen fiction på tv. Och ingen musik i radio. Spotify stängs av. Det finns inga tidningar, inga bibliotek, inga museer, ingenting. Bara stäng ner. Stäng ner allting. En vecka. Mm. Liksom, och varför fängslar man konstnärer, journalister, intellektuella så fort det är en krig? Liksom, det är väl jävligt konstigt att när det är krig, då vet alla att hur viktig kulturen är och hur farlig den är. Men när vi lever här i fred så förstår vi inte liksom att vi ska göda den. Det är vår enda liksom styrka och räddning. Så att det där är, det är ofattbart att inte alla makthavare och politiker förstår liksom att är det någonting man ska satsa på, är det kulturen i ett land. Annars så är vi ingenting.